I en skogsglänta i ett helt vanligt radhusområde hittar vi både udda och konstiga byggnader. På den här marken finns spår av en verksamhet som alltid varit ifrågasatt. Men på 1950-talet fanns inga radhus i närheten. Detta område var fortfarande en landsbygd och inga grannar kunde känna lukten av de hundratals minkar som levde och dog här i Skogsbo. Vi befinner oss i ett litet skogsparti omringad av radhus och cykelvägar. Denna bortglömda och udda plats ligger i norra Åkersberga strax norr om Stockholm. Mellan 1950 och 1975 bedrevs det en minkfarm här och snart ska allt jämnas med marken för etablering av nya bostäder. Men nu ska vi utforska vad som finns kvar. Ja. Plåtklädda väggar. Kylanläggning förmodligen. Ja, den läskiga skrämmande inledningen var väl kanske att ta i, men den här filmen gjordes samtidigt som jag testade ficklampor som kommer i ett kommande avsnitt. Gott om eluttag är det också. Både tak på sidorna här ligger det trefasuttag. Det känns inte som att det här är bostäder utan det här är ju själva verksamheten eller industridelen av minkfarmen. Sen ska det ju funnits en bostad här för de som ägde stället, men jag tror att det är rivet. Vi går in och kikar här. Det är rostfritt stål på utsidan. Ja, det var inte mycket här heller, men det känns som att man har bedrivit någon verksamhet här efter minkfarmen här. Det fanns även fler minkfarmer i Österåker. Bara 400 meter norrut ligger Storhagen som idag är ett bostadsområde. Där fanns det också en minkfarm och lite längre upp mot Domarudden fanns ytterligare en minkfarm. Men idag finns inga spår av dessa verksamheter på platserna. Ja, vi tar väl oss in här med såklart. Den här kanalen visar upp mycket militära saker. Minkarna var ju faktiskt en del av militären en gång i tiden. Vi ska gå in lite på det under avsnittet här när vi går omkring och kikar. Så att det finns faktiskt en militär koppling för er som kommer ihåg ubåtsjakten under 80 och även under 90-talet. Klassiska juldekorationen är kvar. Ja, det här är ju typiskt IKEA-armatur från 90-talet. Så att någonting har ju hänt här under ett antal år efter man hade minkfarm här. Reklam och försäljning. Erik Rydman. Det här verkar vara någon företagsekonomibok. Modell äldre. Självklart måste vi upp här, ta oss en titt. Ja, ingen aning om folk bodde här, men det känns inte troligt alltså. Det menar du inte? Kanske vi döper avsnittet igen. Alltså jag tror mycket av det vi ser här, det härstammar ju från det som hände här på 90-talet eller ja, ännu tidigare. Svensk byggkatalog. Handbok i cylinderteknik. Ditt och datt. Alltså någonting som är återkommande när man undersöker gamla byggnader. Det är alla tidningar som fortfarande finns kvar. Det verkar överleva längst. Marken runt området misstänks vara väldigt miljöfarligt och indränkt till tungmetaller och bekämpningsmedel. Ingen sanering har genomförts på området, vilket man kan konstatera när man promenerar omkring. Endast någon städning har utförts på området på 70-talet.
I ett kommande avsnitt som bygger mycket på det vi ser idag testar jag ficklampor. Så att här uppe har jag med mig då den här nya Olight Marauder Midi och nu kör vi på maxstyrka. Som mest fanns det cirka 1300 minkuppfödare i Sverige, men idag återstår endast ett 40-tal främst i södra Sverige. Många fiskare i Blekinge hade minkuppfödning som en extra inkomst och fiskrenset användes som foder åt minkarna. Här har vi en till kyldörr. Men jag vet inte, här känns det som kanske man förvarar födan till djuren. Det känns som att det är renoverat någon gång här. Wow, vilka lampor. Alltså på något sätt så var de lite snygga. Nu ägs ju den här marken av ett byggföretag som ska bygga hus eller lägenheter på marken här. Så att jag misstänker kanske att de här lokalerna används som något sorts lagerlokal under många år. Ja, spännande lucka här. Gör så. Sätter den där. Ja. Ja, fråga mig inte vad den här luckan ska vara bra för, men det kanske var någon som jobbar här inne i kyllagret. Självklart går vi upp och kollar. Det nuvarande vilda beståndet av minkarna har sitt ursprung av utsläppta minkar, både avsiktligt och oavsiktligt från minkfarmarna. Alla vilda minkar i Europa härstammar ursprungligen från USA. Det är fortfarande inte bevisat att ursprunget av covid-19 kommer ifrån minkarna, men många nya data har kommit fram som pekar på det. Att minkarna drabbades hårt under pandemin är känt med massa avlivningar som följd. Det första fallet av coronasmittade minkar i Sverige var i Blekinge. Ingen aning om vad som hände här uppe. Men det är lite onajs här uppe faktiskt. Förmodligen hade man en foder här uppe. Det känns stabilt här. Men där får man ha en lite torn här uppe. Jag har ingen aning. Vi ditchar ficklampan och går upp och kollar här. Nu är det lös. Ja, mycket getingbon. Som sagt, nu är det november så att jag känner mig inte så orolig för getingar. Däremot den här trappan är inte den säkraste. Det skiter vi. Aha. Runt hela den här ängen fanns det ju flera sådana här minkhus eller minkbyggnader. Ja, idag springer rådjuren där borta. Som ni förmodligen inte ser. Så att en stor äng idag. Men längre bort här så finns det faktiskt en minklada kvar. Jag kommer inte gå igenom hela processen med att föda upp minkar, men det jag kan säga är att varje bur innehöll 3 minkar och efter 6 månader gasades de ihjäl. Det mesta av försäljningen av skinnen gick på export och att bära minkpäls idag är ju inte högsta mode i Sverige. Men på 80-talet fick man betala cirka 20-30 000 kronor för en minkpäls. Vad jag vet så har man inte sanerat det här området utan man städade upp det någon gång på 70-talet har jag läst någonstans. Och sen har det stått förfallet. Och idag finns det kvar 2 stycken minklängor. Och som jag sa tidigare, på fältet här utanför så fanns det flera. Och sen även bortom husen där fanns det ännu ett gäng där. Vi ska gå bort dit och kolla om det finns några spår kvar där. Många minkfarmar fick ju besök av djurrättsaktivister på 90-talet som både saboterade och släppte ut tusentals minkar ut i naturen. Många av minkarna dog bara efter ett par dagar i det fria, men en del överlever och bildar snabbt nya kolonier. Minkarna konkurrerar idag med Sveriges inhemska mårddjur och är ett hot mot våra markhäckande sjöfåglar. Minkarna avlivades precis vid burarna och själva bearbetningen av minkarna skedde då i de här byggnaderna. Sen skickades skinnen vidare för auktionering ut till den internationella marknaden.
Minkar har även dött när flygvapnet har haft övningar. Minkornerna förlöste för tidigt på grund av det höga ljudet och tusentals minkar dog när flygplanen passerade på låg höjd. För att utreda ubåtskränkningar på 80- och 90-talet köpte Försvarsmakten in minkar för att studera deras ljudsignaturer i vattnet. Minkarnas rörelse i vattnet liknar kavitetsljudet från propellerna, men testresultaten kunde ifrågasättas då testminkarna var uppfödda i burar och inte vana vid en vattenmiljö. Ja, nu har vi kommit upp längst bort ifrån husen där och här har vi också spärrat av med stängsel. Så jag misstänker att här inne låg då de andra ladorna, minkladorna. Ja, där ser man ruinen efter de andra minkladorna. Så det är fullt med ståltråd, burar. Anledningen till att man har spärrat av området här, det antar jag att det är både mycket stängsel, stål och burar. Men sen är det ju som sagt inte miljösäkrat eller sanerat. Många länder har sedan länge förbjudit minkfarmar och Sverige har halkat efter. Men under nästa år, 2024, kommer den här verksamheten att upphöra även i Sverige. Dessutom ska det vilda minkbeståndet i Sverige utrotas, vilket uppskattas både av sjöfåglarna och ubåtsjägarna. Som alltid, tack för att du tittar! Och att du ska snurra som din jävla gimbal.